sista minuterna innan giget. Jag är spänd som en virveltrumma. Mamma och pappa igår. Hon släppte till ett värde av 3000 kronor. Oj då, det passar bra för det är min svägare. Till tjejerna som går här i festen. Som de uppskattar på hur vi ser. Jag kanske ångrar sig.